Hjärtligt välkommen till Retreat Halland. Jag heter Solveig Nilsson och har retreat på olika ställen med olika medarbetare. På dessa retreaten är ditt välbefinnande i fokus. Allt är upplagt efter att du ska må bra. Och Retreat Hallands ledord är balans och frihet och återhämtning. Retreat betyder ju att dra sig tillbaka, och på våra retreat så drar man sig tillbaka i stillhet och mycket tystnad. Vi har en ram runt retreaten där vi pratar lite i början och vi pratar lite i slutet. Men emellan där så är det mycket tystnad och lugna aktiviteter där du kan göra någonting med riktad uppmärksamhet på bara en sak, emot vad du har i din vardag med en massa olika bollar i luften hela tiden. Så här har du bara en sak att fokusera på. Det gör att du mår bra och får ett gott välbefinnande. Vi till exempel målar, vi kan läsa, vi kan gå och promenera, du får en lugn massage och lite olika små överraskningar. Och varje retreat är olika upplagd. Mycket efter vem som är med på retreatet. Ja, mitt mål är att både samla mig, samla ihop tankar för att se var det landar någonstans. Gärna in och titta på retreathalland.se så ser du var nästa retreat är och får mer information. Välkommen!